Vi har inga skott. Aj, zombiejävel. Stora hangaren, det är tegel hangaren. Inte jag. Maybe there's gang activity here, that's crazy. Nej. Ta zombien, han kommer dö mig, Mokos. Någon skjuter mot oss. Jag är så jävla låg. Jag har tappat mitt vapen med en horn. Han är typ sydväst ut. Det var det man pratade in-game. Tapp. Jag är knockad. Vad är det? Tapp med mig. Fan, han är. Han är. This is good, man. This is a good day. I knew it was gonna be a good day. What's my ukulele? Ja, han stod på mig och bara avbrott. Peekaboo! Fan, är han någonstans? Han är här! Det här är det. Jag knockat. Han är det. Jag är det. Men folk verkar vilja se det, bara åh jävlar då, det är klart det är ju coolt som fan. Men jag är ju sådär, jag vill ju bygga upp till någonting spännande. Hej. Jag hittar en bil utan sparkplug. Har jag någon sån? Nej. Jaha, vad är det för bil? Vilka färdig? Den är vit. Det är ju ingen som har markerat utan. Det är ingen huvud på. Nej, vad står det att det är för bil? Nej, men det är ingen markering. Alltså, det är ju en ADA. Jaha, okej. Men det rustiga är det. Att det är en bil bredvid som är under Camonet. Jag vet inte vad man gör med dem. Du går fram till den. Då borde du kunna få typ upp någon bokstav, typ F kanske. Och då kan du typ då står. Ja, uncover. Ja, typ remove, exakt. Är det en sån här bil man kan hitta? Nej, det är nog någon. Jävlar. Men kolla. Kolla vad den saknar. Den saknar batteri och sparplug. Japp, yep, vad jag fixar. Det är död! Helvete! Det var ju någon här! Varför ska det hålla på det här viset? Jaja, that's life. Och jag dör den jäveln! Snyggt. Nej, kom hit. Ja, jag kom så fort jag kan. Jag håller på att döda zombisar. Det var en kille som jag bara såg som stod bredvid en bil. Ja, snyggt. Fick han smaka på sin egen jävla läxa. Jag kom. Jag är nära. Ja, du har, det är ju en annan bil. Det är ju inte en ADA. Ja. Nej, det är det jag tänkte. Det är väl kanske den som var under. Nej, han hade en NPC jäkel på sig dock. Ja, spar. Åh, jag död! Jag visste det. Någon skjut. No shit. Åh, helvete. Kom igen, var på. Ja, jag ska försöka överleva. You get out of there, oh! You make it home now. Vad fan är han? Super!
Jag har någon här nu. Nej, jag är död. Gud förbannat. Fan. Jävlar. Jag går upp och kollar våra grannar om de är. Ja, ja, ja. Jag tror att man skulle kunna hoppa in i deras garage. Ja, vi ska rakt norrut nu. Vad är det här? Har de köpt en jävla lastbil också? Det kommer bil, det kommer bil! Kommer bil, det kommer bil! Där är den ju. Var får han? Här. Oj. Jävlar. Men vad fan, zombiejävel! Fuck. Det var ju bra att parkera, ha någon grejer i bilen då. Ja. Varför kommer man inte åt han så liggande där? Jag fattar inte heller. Man får ju upp att han är där. Ska jag behöva slakta han om man kan göra det? Skin and core. Nej, jag ska slakta han. Då bägge två. Jajamän, båda är döda. Och deras bil. Var de jättenära sub? Ja, de var på väg in. Oh. När vi kom dit. Där stod de igår 19 gånger och så va. Vi kommer med en bil för de här bilarna där. Ska vi se, tar vi bilen här. Hopp in. Starta bilen. Jag gillar de här grannarna. Ja då. Den är död. Borde komma en till alldeles snart. Jag är inne i deras borg. Där var en till spelare. Fuck, jag tror han har med, men jag kan inte träffa honom. Han har stänga. Ja. Fan. En kommer tillbaka. Putte skjuter i hjärnan. Nummer två kommer tillbaka men hinner in i borgen. Nu är han där. Jag har granatgevär med en gasgranat och tre rökgranater. Har du gömt den någonstans här? Oh, jag fick in den. That's what he said, right guys, because of gay. Nu, om jag tar gasgranaten. Det här kan man ju kanske ta sig in. Som har inte blivit klart här. Jo, jag är inne. At least we put this matter to bed. That's what she said. Or he said. Jag är inne på borgården, ja. Det går jättebra. Det är bara att gå igenom. Och jag tror att... Fick du igenom? Det där är gas. Oh, det där är gas. Det där är gas. Saktar. Om det är att ni är i närheten av den där gasen. Det var en spelare här. Vart? Ja, här där jag var. En levande. Ja, han lev. Ja, jag lyckas sist. Ja, nu är det gas. Nu är det gas inne i hela borgen. Är han död? Är han död? Ja. Och så är det gas inne i hela borgen. Det ryker ut ur alla fönster, giftgas. Du kan ju bara gå in genom här. Jo, gör det. Oj, nu har jag stått så fel. Och den här gubben här uppe, han är från Finland. Han har tre finska flaggor på här styrkan. Finsk kyrka. Så där han där ligger och softar han. Alltså jag blir lika rädd varenda jävla gång. Helt jävla sjukt. Mamma mia! Ja, nu går jag in. Mamma mia!